Hej igen, dags för nästa labb på distans och till den har jag en sån här color mixer. I den sitter det 3 stycken LED-lampor, en blå, en grön och en röd. Och den här labben har jag valt att kalla för RGB som står för Red, Green and Blue. Okej, jag kommer nu tända en lampa åt gången. Sen ska jag blanda de här färgerna. Så vi börjar med den första. Eller vi går i ordningen. Vi börjar med red. Röda dotten där. Ni ser att det lyser rött. Och om jag nu tänder den gröna lampan. Så vill jag att ni noterar. Vad händer? Ni ser röd och grön. Men vad händer när de två ljusstrålarna. Det färgade ljuset möts. Där det färgade ljuset. Det röda möter det färgade gröna ljuset. Vad är det för färg ni ser där? Det var röd och grön. Jag dimmar ner den gröna. Och så tänder vi den blå. Okej. Vad är det för färg ni ser där? Röd och blå möts. Då dimmar jag ner den röda. Och tänder den gröna. Vilken färg ser ni när grön och blått ljus möts? Och slutligen, det grand finale, om jag tänder den röda ledden. Nu har vi alla 3. Och det jag framförallt vill att ni ska notera är vad ni ser i mitten här. Vad är det för färg? Det var RGB. I labben vill jag också att ni gör en jämförelse mellan RGB och CMYK, som är tryckfärger. Det är andra färger på CMYK och vad är det man får för färg när man blandar alla de 3. Det vore önskvärt också om ni skriver lite om LED. De första LED-lamporna som vi lyckades tillverka var röd och grön LED. Sen dröjde det ganska många år innan man lyckades göra den blåa LEDen. Det var japanskt forskarlag som löste det. Och det fick en väldigt stor betydelse just att kunna göra en blå LED. Förklara varför det är så viktigt. Det var det om den labben. RGB. Hej igen, dags för lite distanslabb. Jag har en skiva här med olika färger på. Regnbågens alla färger och så har jag satt det på en riktig borr. En hilti. Och jag ska börja rotera de här färgerna och ni ska skriva vad ni ser. Hur ser det ut när jag sätter fart på de här? Då kör vi igen. Vi kan börja långsamt. Då ökar vi farten. Som händer.